Please hold for the doctor. The doctor will be right with you. Fredrik har redan vunnit den stiligaste klädseln. Han agerar med ansvar vid sådana här träningstillfällen. Nej, Fredrik. Var det första segern på touren? Du skojar ju. Första och sista. Välkomna till Puttsnack. Avsnitt nummer 3 som idag är förlängt med tanke på att vi får en intervju av Europatordomare Thomas Wallenstedts syn på regelfrågor som vi i TVC hade vissa problem med. Det kan komma kompletteringar från vår vän Fredrik som var på skidresa i Italien och inte kunde närvara. Men först och främst några ord om igår då jag och broder Bo var i Landskrona och mötte Robert och Tobbe. Det är viktigt att Puttsnack inte på något sätt trakasserar någon. Utan vi vill bara tacka så hemskt mycket för maten. Det är alltid gott när det är gratis. Och rent objektivt till matchen slutade 6-0 till oss. Vi vann alla matcher. Tyvärr får man ju med de nya reglerna inte sänka sig. Vilket gjorde att jag fick slag på Robert sista rundan. Det var en kamp där Robert och Torbjörn ofta använde sig av. När vi pratar om tankens kraft. Och det går ut på att man flyttar problemet från sig själv till den andra. Torbjörn gjorde detta alldeles utmärkt i andra singelmatchen. När hans match och Roberts match stod och vägde. Han sa helt enkelt game over Robert. Fast matchen inte alls var slut. Men det underlättade för broder Bo och Rune att ta en komfortabel seger. Annars började det som vanligt. Robert använde sig av emalgan som han ofta gör. Första hålet så den 50 meter. Hans andra drive var hygglig. Sen kom det en vråltopp som inte lyfte. Rullade in 5-6 meter från flaggan och den rullade han in. Efter birdie på det första hålet så slog han en riktig sorkdödare som knappt var uppe i luften och vände. Stannade en meter från flaggan. Och han rullade i en börd igen. Broder Bo och jag var och tittade på varandra. Men broder Bo hade en oerhört psykologisk och lugnande inverkan på mig igår. Han pratade bilen ner om experimentet med eleverna. Han visat att världen hela tiden blir lite bättre, lite rättvisare. Och på 18:e hålet, andra rundan, så hände detta. Broder Rune fick slå en toppad järnia som gick precis över vattnet och landade 2 meter från flaggan. Visserligen fick jag koppsnurr och bara ett par, men man kan inte få allt som Robert. Nu beger vi oss till Göta Ström denna småregniga kalla marsdag för 18 år och får intervjua Thomas Wallenstedt angående våra regelfrågor. Välkomna! Jaha, här sitter jag bredvid Europatorens domare Thomas Wallenstedt som kommer få besvara våra frågor som Fredrik Evefors lämnade under vår upptaktsträff. Och vi hade ju vissa svårigheter att bli eniga om svaren. Fråga nummer 1. Fredrik Strömberg toppar en chip och träffar flaggan som Sven David påpassligt lagt på fårgrin 3 meter bakom hål. Vad är påföljden? Är det 2-slagsplikt för Fredrik Strömberg? Är det 1 slag för Sven David? Eller är det ingen påföljd alls, Thomas? Ja, den som har chippat här och träffar flaggan. Som ligger där. Ja. Det är 2-plikslag. Alltså, det ska vara en 1. Det är 2-slagsplikt för Fredrik Strömberg då. Oavsett om han har bett eller inte. Han ansvarar förstås. Ja, tror han att han eventuellt kan träffa flaggstången så får han ju be att någon flytta på den. Och det är ju samma sak där att det finns faktiskt möjlighet att under slaget när bollen är i rörelse att också flytta flaggstången, det är numera tillåtet. Och fråga 2.
Stefan Johansson har hamnat i en bunker. Där brukar han bli kvar. Och tvekar i sitt val av klubba varför han tar med sig två klubbor ner i Sandiländet. Han lägger ner en av klubborna i bunkern varefter han slår sitt slag. Påföljd. 1. Tvåslagsplikt. Kryss. Ingen plikt. Eller 2. Ett slagsplikt. Det blir kryss, ingen plikt. Det är alltså tillåtet att lägga en klubba i sanden och han kunde lagt hela vägen i sanden. Hade också gått bra. Man får alltså ta med sig vägen ner i hindret nu i år. Det har man fått förut också. Okej. Okay. Fast det är ingen som gör det. Men tänk dig vad smidigt hade varit om du kommit till en jättestor bunker 30 meter ut. Istället för att bära alla klubbor ut så kan du ta med vägen ut. Och så väljer du klubba och sedan lägger du ner vägen försiktigt i sanden. Jaha, ingen plikt för Stefan. Nummer 3. Andreas har chippat sin boll förbi hål. Robert Edeland är sedan länge framme vid sin boll på forgen och vill att ARs boll förblir omarkerad. För Robert står för en elak snabb nedförsputt. Andreas vill dock markera sin boll men hinner inte för Robert puttar ändå. För detta pliktar givetvis Andreas Robert med två slag. Är det rätt eller är det fel? Du, det där luktar diskvalifikation faktiskt. Robert är på forgen och vill att den ska bli omarkerad. Ja, det har han ingen rätt att kräva, utan den som äger bollen har rätt att få, eller är rätt att markera en boll om man tror den kan vara hjälpande. Om den andra spelaren då missbrukar det genom att snabbt putta, så innan han hinner markera så är han illa ute. Diskvalifikation. Ja, vad hade du som alternativ där då? Det var bara om det var rätt eller fel att plikta Robert. Men rätt svar ska alltså då bli diskvalifikation av Robert. Ja, han vägrar ju så att säga den andra spelaren att göra någonting som han har rätt att göra. Ja. Genom att då chippa innan. Ja, men det är bra. Då ska jag diskvalificera honom i fortsättningen. Alla sa ju att jag givetvis kommer plikta Robert. Men diskvalifikation, hör det Robert. 4. Fredrik Ebbfors hokar sitt inspel på Jönköpings svårspelade avslutningshål men drabbas oväntat av den fruktade socketsjukan och chippar ner bollen i bunken. Bollen ligger väldigt nära bunkerkanten och han väljer då att spela bollen från föregående plats med ett slags plikt. Är detta okej? Okay? Förr var det ju det. Fick man ju alltid spela. Från... Ja, det är fortfarande okej okay att han kan ju alltså i det läget förklara bollen ospelbar. Ja. Och... väljer han då att droppa på flagglinjen eller i bunken så måste han droppa i bunken, men väljer han att gå tillbaka till föregående plats, vilket han också har rätt att göra, så kan han göra det och kommer ur bunken, dock med ett slagsplikt. Ja, det var den enda frågan. Vi var ju helt så. Fråga 5. Håkan Parsmo provsvingar på fairway och råkar träffa bollen som rullar fram några meter. Han återplacerar bollen innan han spelar vidare. Påföljd. 1. Ingen plikt. Kryss. 1 slagsplikt. 2. 2 slagsplikt. Det är ett slagsplikt. Det är alltså inte som många tror ett slag, utan det han helt enkelt har gjort. Han har rubbat en boll i vila och det är ett pliktslag på det och den ska placeras. Hade han sagt att ja, jag räknade som ett slag och spela från bollens nya läge, så hade det blivit 2 slagsplikt enligt den allmänna plikten under regel 18. Ja, spel från till plats. Ja, fråga nummer 6 av 7. Jan Thulin och Broder Bo spelade match och börjar den på A6 och röd 1. Bosse slår ut först och därefter frågar Janne vilken klubba han slog med. Bosse säger glatt, eller besvarar glatt frågan, varefter Janne stillsamt påpekar att han är nu 1 upp i matchen. Är detta rätt eller är det fel? Ja, den som... Man får ju inte be om råd så här, och den sekund han ber om råd, den första spelaren där, så förlorar han hålet. Så då är det Janne som förlorar hålet, att Bosse svarar spelar ingen roll? Det är för sent, han har redan förlorat hålet. Ja. Så det spelar ingen roll. Sista frågan. Tobbe Torstensson peggar upp högt och trycker till en väl på välkänt kraftfullt manér. Dessvärre får bollen en lätt men ändå tydlig högerskruv och landar drygt 250 meter längre fram i ett sidovattenhinder. Torbjörn och Sven David enas om vad
Tobbe får droppa och han spelar sen in mot Green. Då upptäcker Håkan Pars mål att bollen ligger ytterligare 15 meter längre fram. Får Tobbe ett blixtslag för spel på fel boll? Nej, det får han inte. Om man är ense om varifrån man har slagit, att som han säger att det känt eller så gott som säkra bollen har skurit in i sidovattenhindret, då gäller det. Och i och med att han då droppar för sidovattenhindret så är den bollen i spel. Och att han sen hittar sin ursprungliga boll längre fram är oväsentligt. Skulle han nu då spela på sin ursprungliga boll, då får den bollen status en fel boll. Okej. Ja, då tackar vi Thomas för detta och vi åker ner för att slå honom i 18 håls golfspel. Jag får väl utnyttja mina matchspelsregler här om vi ska... Ja, och jag mina slag. Få runder på fall. Det ser lite blött ut, men det är ju en varm match då, så det kommer säkert bli bra.